spenderade ju 4-5 timmar i söndags med att dra hit motorn. Närmast bara för att kolla huruvida vi hamnar rätt. Jag skulle tro att det här är centrum propellerhål. Det orangea snöret som ligger där inne, det ligger i nivå med motorbädden. De här motorkuddarna, de är skruvade ända i botten. Och jag skulle tro att de skruvarna som sitter där i flänsen, det är M10. Så de är 10 mm, så vi har 5 mm ner till centrum. Så den ligger, jag vet inte, 5-8 mm för lågt eller något sånt här, motorn. Så, och på motorkuddarna så har man 2,5 cm kunnat justera uppåt som det är nu. Så det skulle liksom inte vara något problem. Centrum på hålet här bak, det ligger exakt i linje med motorbädden. Så är det så att vi bara kan hålla den här linjen, så kommer det att bli bra. Jag är inte riktigt nöjd med hur de där hålen blev där man ska skruva fast motorbädd eller motorkuddarna fram. De där bak, där tycker jag att det är okej. De där fram med de här hålen, alltså jag ska se om jag kan göra någonting åt det. Jag ska försöka förklara vad det är jag menar. Så vi får med det här på pappret. Vi har motorbädden, vinkeljärn som går så här. 2 stycken. Och så här bakom så sitter det fast ett plattjärn som är böjt lite och går ner i botten på båten. Och som sitter inplastat i botten. Och där den går ner så här. Och så sitter motorn här då. Och då är det så här att, vi ska se här. När man kollar här på ritningen så mellan de här 2 motorkuddarna som är där har man 46,5 cm. 46,5 cm. Men här emellan de här 2 vinkeljärnen så är det bara 45. Det där 45. Det innebär alltså att man har 1,5 cm, att motorn är 1,5 cm bredare än de här. Det innebär att man har 7,5 mm här på varje sida för att komma upp i den här 46,5. De här vinkeljärnen, de är 5 mm, eller de är 6 mm. De här vinkeljärnen, de är 6 mm. Det betyder alltså att man är 1,5 mm utifrån kanten här på centrum av det här hålet som ska vara här där jag då ska skruva fast det här motorfästet som ska vara här. Ser ut någonting sånt där och sen är det en bult upp och så sitter motorn där. Och det vill då liksom säga att egentligen om man säger så den här skruven som sitter, eller det sitter 2 skruvar i varje motorkudde. De går ner direkt i den här, eller i centrum av den, går precis i kanten av den där. Det är därför, om man säger som jag har sågat in hål på insidan. För att kunna komma in så att man får en mutter som ligger så här någonting. Grejen är bara att det här vinkeljärnet som sitter här, eller det här plattjärnet
som sitter ihopsvetsat med den här. Det har man ju svetsat här uppe. Och där är svets så här ungefär. Och så där är en sån där klump med svets där. Och det innebär ju att det är väldigt svårt att liksom få det platt här så att man får någonstans där muttern kan ligga an. Det är ett av problemen. Eller det är egentligen problemet. Det jag också gör, det är ju att jag tar ytterligare ett vinkeljärn. Som då, de är 60 x 60. 65 x 65 och den nya är 60 x 60. Så det är så här någonting. Så vi har det gamla vinkeljärnet här. Och vi har det nya vinkeljärnet här. Och det jag tänker göra, det är liksom problemet med det hela. Att jag inte får ner en skruv i den här. Utan att jag måste göra någon typ av åtgärd där. Fast det här är svårt att förklara. Men det är så där det ser ut. I söndags så drog vi motorn därifrån. Mitt i salongen där den har stått nu en par månader. Och så drog vi den hit där den står nu på sin motorbädd. Vi plockade ner den från de här vita vinkeljärnskonstruktionerna som sitter där. Och provmonterade på den nya motorbädden. Vi satte också dit backslaget, det nya backslaget. För att se hur bra den låg i nivå med motorbädden. När jag bar ner, eller jag firade faktiskt ner backslaget med i ett rep. Den här luckan som är där. Men det jag inte tänkte på, det var ju att det är olja i den där. Och sen är det ju den här ventilationsmojängen här. Och det självklart så rann det ju olja ur den. Som droppade ner på det här. Och nere där man ser det liksom är matt. Så ja, vad säger man? Det är liksom bara till att fortsätta slipa där nu. För att komma ner i ren plast så att vi får fäste i det igen. Men annars så är jag ganska nöjd med det här testet. Nu när vi har fått upp den på de här vita skenorna igen, så ska vi bara upp på den här rälsen och sen tillbaka in i salongen igen så att vi kan göra färdigt i motorbädden. Jag hoppas att nu i helgen så kommer vi så långt så att vi har svetsat färdigt motorbädden. Och att vi har lyckats fixera propelleraxeln eller det här stävröret. Det är nog målet. Sen vi kan få bort det här backslaget igen. Jag har tittat lite på propellen och det här. Ja. Och sett så att propelleraxeln räcker till och så. Ja. Det verkar den göra. Mm. Ja, det är ju bra. Ja. Det är ju ganska viktigt.
Ba-da-ba-bum.